Thank you so much for listening to Urbanistica podcast. I am Mustafa Sharif, an urban planner, and you're more than welcome to join my big journey of exploring the making of smarter and more livable cities. Please don't forget to follow Urbanistica on the different social media platforms, and also let's connect on LinkedIn. Big thanks to Urbanistica podcast partner, AFRI. AFRI is an international engineering and design company providing sustainable solutions in the fields of energy, industry, and infrastructure. Are you ready for a new episode? Let's go for it. Jag är en grym storyteller. Jag har äran att välkomna min kollega Johanna Spjut till Urbanistica podcast. Hej och varmt välkommen Johanna. Tack så mycket Mustafa. Kul att få vara här. Hur mår du? Jo men jag mår bra. Lite spänd för det här. Det är ju roligt att få vara med i en podd. Det har inte varit förr. Yes. Hur är vädret i Malmö? Här i Stockholm, det är lite soligt. Okay. Det är fint. Ja, vi har ju haft typ 2 veckor av solsken. Men just idag är det dimmigt och lite molnigt och tråkigt. Men ja, ändå rätt så varmt och lite vårblommor ute, så jag är nöjd ändå. Tack så jättemycket Johanna för att du ställer upp. Det kommer bli intressant att lyssna på bakgrunden, syftet och även själva berättelsen om CO2-guide. Mm. Så innan vi börjar prata om det, vi pratar om dig. Hur vill du presentera dig? Och berätta gärna, vad brinner du för? Ja, men det här är ju svåraste frågan tror jag hittills. Men, jag är Skåne-tjej här, uppvuxen i en lägenhet i Arlöv som är förort i Malmö. Rätt så snabbt efter att jag gick ut gymnasiet så åkte jag faktiskt till Kina. Jag hade en kompis när jag var liten som bodde ett tag i Kina och vi var där och hälsade på. Så jag tror det väcktes någon önskan där om att se Kina och en kärlek för det landet. Så då var jag där i 1,5 år och studerade. Och jag tror den tiden liksom formade mig på många sätt. Både att jag så här, när jag var där, jag fick jobba på ett kulturcenter. Och var med och satte upp konstutställningar och lärde mig liksom kinesiskt samhällsliv. Och det var ju super spännande på väldigt många sätt. Och också kul liksom att se när man är i en så annan kultur vad som är annorlunda. Det är ju väldigt mycket som är väldigt, väldigt annorlunda där. Men det är ju också förvånansvärt mycket som är lika. Jag tror Kina och, eller kineser och svenskar har en del samma mentalitet faktiskt. Förvånansvärt nog. Really? På vilket sätt? Ja, men jag märkte, för jag har också senare bott i USA. Och där märker man att amerikaner, de är ju extremt så här, extroverta. Och det är mycket att man liksom snackar hit och dit, att man ska ses och det ska, ja, det är mycket så, mycket snack och kanske inte lika mycket verkstad. Men i Kina och Sverige tror jag att vi är lite mer försiktiga och vi är väldigt måna om våra relationer och säger vi någonting så kanske man håller det. Eller, ja, men det var ändå förvånansvärt mycket som liksom var gemensamt. Även om man i Kina kanske formulerade på ett annat sätt än vad vi gör i Sverige. Jag tror när man är i Sverige så kanske klimatförändringar, om man ska komma in på det lite, då kan ju det vara väldigt, väldigt långt borta. Liksom. Vi lever på rätt mycket som vanligt. Vi kanske märker att vi har lite varmare vintrar och så, men i övrigt så ser vi inte så mycket av det. Men i Kina är det ju verkligen påtagliga förändringar redan nu. Till exempel i Beijing där är det ju så dålig luft ibland att man liksom inte ska andas den egentligen. Och i södra Kina där jag bodde, där har de en lokal sjö som de brukade bada och fiska och så i. När de jag pratade med då var unga, så kanske 20 år sedan. Och nu så är det liksom, man får absolut inte bada i den för det är så otroligt dåligt vatten. Så det märks ju väldigt tydligt liksom att vi påverkar vår värld och att det har skett en negativ utveckling på väldigt kort. Så det fick jag väl också med mig lite där redan, där klimattänket, och tog med mig det tillbaka sen när jag kom tillbaka till Sverige och började läsa landskap. Okej, så du åkte tillbaka innan du började läsa högskola eller precis, universitet? Precis, ja. Så jag kom tillbaka till Sverige och började plugga på Alnarp sen. Varför landskapsarkitektur? Ja, men jag tycker ju att landskapsarkitektur är
en sån perfekt kombination av att man får jobba med liksom, samhälle, människor och vad människor vill ha liksom, och hur samhället ska byggas upp. Men också teknik, att man faktiskt får nörda ner sig så här, hur ska en växtbädd byggas upp eller hur sätter man en kantsten på ett bra sätt. Och så har vi ju dessutom såklart en estetik, att man får jobba kreativt och hitta vackra platser. Liksom. Hur ser en vacker plats? Så den liksom kombon är ju väldigt fin. Ja, precis. Men var det också, tog du med dig de här klimatfrågor under utbildningen? Eller det var inte så mycket fokus från din sida? Jo, men det gjorde jag faktiskt. Så, jag läste då ett år utbildningsstudier i USA. Och där så valde jag då att ta en kurs för en lärare som var både landskapsarkitekt och utbildad ekolog. Så då fokuserar vi väldigt mycket på ekosystemtjänster och hur det kan liksom gestaltas. Sen skrev jag också mitt exjobb faktiskt om bedömningssystem för ekosystemtjänster. Så redan där nördade jag ner mig lite på hur man kan kvantifiera klimatnytta på olika sätt. Men ekosystemtjänster, så det är inget nytt som pop-up just nu med ikoner och vad man tänker och så? Ja, men precis. Alltså Boverket har ju gjort en fin satsning där de har tagit fram de här bra verktygen. Men ekosystemtjänster är ju något man har pratat om väldigt länge. Så det finns ju väldigt mycket forskning kring och mycket bra information man kan hämta där. Ja. Yeah. Så Johanna, du tog examen. Vad hände sen efter? Ja, men sen jobbade jag först på Sigma Civil i Malmö i 2 år och sen hamnade jag på AFRI. Och där har jag nu varit i 3,5 år kanske. Och under den här tiden har jag verkligen då fått både jobba med roliga projekt men också börja med det här klimatarbetet som jag verkligen brinner för. Jag tycker det är jätteroligt. Precis, det är jätteroligt. Jag är jättestolt över att du är med i teamet på AFRI. Jag är jätteglad att du gör skillnad faktiskt, Johanna. Tack, Mustafa. Så berätta om bakgrunden till varför började ni tänka att ta fram ett verktyg. Vad var bakgrunden? Ja, vi var ju ett rätt stort gäng. Jag sitter ju då på AFRI i Malmö och när jag började var vi kanske 15 landskapsarkitekter. Så vi var ju ett rätt stort team som diskuterade klimatfrågan väldigt mycket. Det var flera individer som var väldigt engagerade. Så dels alltså diskuterar vi så. Ja, men vi jobbar ju med gröna lösningar. Det här är viktigt. Vi vill göra skillnad. Men vi började också prata om hur vet vi att vi gör skillnad? Vi hoppas ju att det här är bra. Liksom. Vilka frågor diskuterade ni eller pratade ni om? Ja, men dels för vi, ja, om man tänker att vi jobbar med regnbäddar och träd i staden. Så vi hoppas ju att det är bra för klimatet att vi planterar ett träd. Men vi börjar också diskutera sådana här saker som att ja, men hur vet vi hur mycket upptag trädet har? Tänk om bara arbetet med att anlägga växtbädden har större utsläpp än vad vi tjänar på att anlägga den i upptag. Så sådana frågor, det visste vi faktiskt inte innan vi påbörjade arbetet här. Och det diskuterade vi väldigt mycket, hur vi kunde bli lite mer konkret. Så det var så det började, att det finns ett behov till att ni tar fram ett verktyg som gör vad? Ja, men precis. För det vi ville göra var egentligen då att beräkna upptag och utsläpp av koldioxidekvivalenter, som det heter fint. Och då började vi först kollade vi om det fanns något verktyg vi kunde använda. Så det var ju första steget. Och vi hade 2 exjobbare faktiskt som gjorde en hel liten undersökning. Bara kollade vilka verktyg finns på marknaden, hur används de? Kan det användas för oss som är landskapsarkitekter? Finns många? Ja, det finns några stycken. Bland annat, alltså Trafikverket har en klimatberäkningsmodell. Men den beräknar egentligen bara det som är liksom hårddata i trafikverksprojekt. Så det är mycket asfalt och betong. Men inga kolsänkor och inga andra material egentligen. Det är väldigt begränsat. Och så finns det byggsektorns miljöberäkningsverktyg som IVL har tagit fram. Men då har det varit väldigt, väldigt fokuserat på byggnader. Så där kan vi hämta lite data men fortfarande inte riktigt gjort för oss som landskapsarkitekter. Så där såg vi verkligen att det fanns en lucka och att vi faktiskt behövde liksom samla information från olika källor och sätta ihop vårt eget verktyg. Hur tänkte ni själva processen av skapandet av själva verktyget? Ja, det började ju egentligen med att vi bara sammanställde liksom informationen, framförallt från de här 2 stora verktygen. Och sen så har vi då utvecklat det över tid och jobbat vidare med strukturen. Jaha, men hur lägger vi upp det här på ett bra sätt så vi kan arbeta med det enkelt? Och,
ja, men, och komplettera med mer siffror på andra data och så. Vi kommer att prata mer om hur den funkar, så, men vad är själva utmaningen under processen? Ja, alltså dels är det är ju en stor utmaning att sortera det på ett bra sätt faktiskt. Alltså det är sådana praktiska svårigheter bara att lägga upp det på ett bra sätt. Men sen också den stora utmaningen för klimatberäkningar för landskapsarkitektur, det är ju faktiskt bristen på data på just gröna delar. Alltså träd, buskar, ränner. Så där hade vi faktiskt också en exjobbare, Erik Lind, som hjälpte oss att ta fram data för träd, upptag i stadsträd. Så han skrev ett helt exjobb bara om det. Så där fick vi ju jättemycket bra siffror. Och det är ju fortfarande en utmaning där vi fortsätter att liksom utveckla verktyget allt eftersom. Ja, och vad blev själva verktyget? Blev det en Excel-fil, en plattform? Hur sammanställde ni? Ja, just nu är det en Excel eller ett Excel-verktyg. Men planen är att det ska bli ett webbverktyg, så det är någonting vi jobbar med just nu. Ja. Och hur ser den ut? Är det mycket sådana tabeller och siffror? Och... Det är rätt så ingenjörigt. Det är mycket tabeller, mycket siffror. Och det är faktiskt också någonting som vi håller på att jobba med att utveckla. Att göra det lite mer trevligt. Det är ju trots allt så att många som kommer att använda e-landskap som kanske hellre jobbar i ett trevligt verktyg som ser mysigt ut och ger lite feedback under tiden man jobbar med det. Har ni börjat använda den alltså konkret i projekt? Absolut, vi har räknat rätt mycket projekt nu. Så det har vi gjort. Ta upp, ge oss exempel på projekt och berätta gärna detaljer. Yeah. Med beställaren och vad tycker beställaren och så. Ja, men precis. Alltså, så här är det ju, jag kanske ska berätta lite om verktyget först om det är okej. Ja, kör. För vi har ju då egentligen tre nivåer av det här verktyget. Så vi använder CO2-guide som liksom det övergripande begreppet för vårt verktyg. Men sen så har vi CO2-kalkyl som vi använder i sena projekteringsskeden. Och så har vi CO2-design som är i designfasen. Och så håller vi också på med CO2-strategi som ska vara mer i tidigare skeden, typ planeringsskeden nästan. Så jag kan ju ge något exempel från varje skede, tänker jag. Så för CO2-kalkyl då är det ju kopplat till AMA. För då sitter vi, alltså i ett sent projekteringsskede, då har vi en mängdförteckning framtagen. Och den är då sorterad enligt ett visst kodsystem. Så det är också vårt kalkylverktyg upplagt efter samma system. Så har man en mängdförteckning framme, då kan man enkelt föra över det. Och ett tidigt projekt som vi räknade där, det var en park i Lunds kommun, Spångby stadsdelspark, där vi har gjort projekteringen. Så då hade vi en mängdförteckning där som vi la in i det här beräkningsverktyget. Och då är det ju... Men Johanna, var det beställaren som frågade efter detta eller det var ni alltså, på AFRI som sa okej, varsågod, det här kommer en CO2? I det här fallet så var det vi som faktiskt gjorde det till beställaren. Och utan att de hade efterfrågat det för att vi ville testa verktyget faktiskt. Okej, okay, ja. Vad tyckte de? Ja, men de tyckte ju det var jättespännande. I det här projektet så är det ju väldigt mycket grönyta såklart och mycket naturliga planteringar. Så det är typ skog som vi planterar. 4000 träd hade vi i projektet, 7 hektar stor park. Så vi hade ju såklart ett jättestort kolupptag i det projektet. Så ja, men det var ju bara härligt, positivt, klapp på axeln, så det är ett bra projekt. Så där hade vi inte så mycket så förbättringsbeslag egentligen, utan det var mer som att vi visade upp för beställarna att ja, men här, kolla vad fina resultat vi får av den här parken. Konkret om den praktiska, hur räknade ni in den? Hur kom in verktyget i uppdraget? Är det efter att ni... Ja, i det här fallet så var det efter att vi redan hade levererat mängdförteckningen. Och det, då har vi ju egentligen gjort klart förfrågningsunderlaget så allting är färdigt för att gå ut på upphandling. Och det var ju det vi också kände att det är ju väldigt svårt att göra skillnad då och komma med förbättringsförslag i det skedet. Sen går det ju alltid såklart att justera senare, men det är mycket tuffare. Och då kom vi osökt in på CO2-design. För där kan man kolla på det redan i ett tidigare skede när vi bara vet ytorna men inte exakt överbyggnad eller exakt hur kommer den här skötas. Utan då har vi själva liksom sammanställt utifrån exempel från tidigare projekt eller tekniska handböcker eller så. Lite typprinciper som man kan använda sig av. Som man säger bara här ska det vara en asfaltyta. Man behöver inte veta så exakt hur det ska se ut. Så med det verktyget har vi till exempel beräknat ett exploateringsområde i Pryd.
som heter Sälleberga. Det ligger då på gamla Findus område. Och då, där hade vi allmän platsmark, så det var gator, torg och parker. Och där var det lite mer så här, spänning, som vi hade både mycket hårdjordytor men också granitor. Men då hade vi ändå faktiskt ett upptag på ungefär 646 ton koldioxidekvivalenter för hela det området. Så det var ju väldigt kul att se att vi ändå hade ett upptag där. Och då hade vi ändå jobbat rätt mycket med att vi skulle ha hållbara markmaterial. Så vi hade stenmjölsytor, vi hade kolmakranbäddar och vi hade också mycket granita. Men det var ju väldigt kul att göra ett sådant projekt där man har liksom de olika delarna med. Och vad jämför ni siffrorna med? Är det någon, finns någon typ av standard, eller är det bara att ni får en siffra och sen får ni bedöma resultatet själva? Ja, men precis. Det är ju lite utmaningen i anläggningsprojekt nu, för det finns ju inte egentligen någon standard än, och det är inte så många som har räknat på anläggningsprojekt. Så det, vi håller ju på också att jobba fram det. Vad är ett bra värde för olika typer av projekt? För till exempel, vi måste ju ställa högre krav på ett parkprojekt än ett gatuprojekt till exempel. Men generellt sett så kan man ju säga att det finns väldigt mycket ambitioner om att vi ska nå netto noll i klimat för anläggning och byggprojekt. Men det är ju en väldigt bra start att vi faktiskt ska vara på nollan eller positiv. Och speciellt på anläggningsprojekt har vi verkligen en, liksom, vi har en bra förutsättning att bli, eller ett negativt utsläpp ska jag säga. Vad är input? Skiljer det sig från olika, alltså verktyg från design eller senare skede eller tidigare skede? Vad blir input? Vad matar du in i Excel-filen? Ja, men precis. Så i det sena skedet, projekteringen, där matar man in de här väldigt detaljerade siffrorna som vi har i mängdförteckningen. Och egentligen så är det ju så, om man tänker att man tar fram en kostnadskalkyl om olika skedena. Det är ungefär samma siffror vi matar in här. Som man är i designfasen, så kanske man säger att vi har 10 kvadratmeter asfalt, vi har 10 kvadratmeter buskyta. Och då är det är det vi sätter kostnadsposter på, men det är också det vi kan sätta CO2-poster på. Liksom. Ja. Vad tyckte själva beställaren om det? Är det något de tycker om när de ser resultatet? Eller är de redo att betala till extra arbete för att se mängd eller klimat? Ja, men det är ju lite olika, det får man ju verkligen säga. Och hittills har det ju varit så att vi måste sälja in det rätt hårt i projekten. Eller till och med då som i Spångby-exemplet faktiskt bjuda på det. Men jag märker ju också att det kommer mer och mer. Jag tror det är fler och fler beställare som faktiskt har krav på sig att på något sätt mäta klimat. Jag pratade med någon kommun där de faktiskt har satt ett mål att de ska ha netto nollutsläpp 2030. Ja, men då är det ju verkligen dags att börja räkna på sina projekt nu. Så jag tror att fler och fler, både kommuner men också privata beställare, kommer sätta upp sådana mål och också behöva hitta sätt för att nå dem och kunna beräkna dem. Ja. Yeah. Kan man använda verktyget för att räkna något befintligt? Ja, men det kan man göra, absolut. Och det är också någonting som jag har jobbat mycket med nu, att få in så att man tydligare kan se hur det ser ut idag och också faktiskt ge lite då straffutsläpp om man till exempel hugger ner ett träd. Så det är ju väldigt viktigt. Och något som vi också precis nu har börjat få in, det är ju kolupptag i mark. För det är också en stor faktor att det är väldigt mycket kol lagrat i bra växtjordar. Så om man till exempel bebygger en fin växtjord idag, då får man ett jätteutsläpp där. Som vi också behöver ha med i det här kalkylen såklart. Men Johanna, till exempel det här, det är själva verktyget. Du brinner för klimatfrågor och du är engagerad, du har varit med och skapat den. Hur ser det ut för de andra landskapsarkitekter? Vems ansvar? Eller tar de in verktyget i andra uppdrag? Alltså jag tror att det har varit lite av en tröskel för att använda det själva. Men det är flera av mina kollegor som har bett mig vara med på något möte och sälja in det eller vara med och räkna i något projekt och så. Och jag har några till också som hjälper till och räknar. Men vi håller på att sprida det och ska jobba för att fler på AFRI börjar räkna. Ja, yeah. Men jag undrar också om det finns ett intresse i marknaden. Ja, men inte bara typ bland våra kollegor på AFRI, men generellt. Ja, men det gör det. Jag har faktiskt blivit kontaktad också av företag externt som är väldigt nyfikna. Men det är ju, tyvärr är det ju fortfarande bara ett internt verktyg just nu. Ja, yeah. Vad är planen? Vad blir nästa steg för den?
Som jag sa, just nu jobbar vi med att få det till en webbapplikation istället för en Excel. Så bara det kommer att göra att det är lättare att sprida det och lättare för fler användare såklart. Så därifrån får vi se dem att röra sig. Jag har märkt också att ibland när man pratar om klimat, hållbarhet, folk är inte riktigt sugna på att gå in i den. För att det känns att det är stort, man måste kunna mycket. Så vissa undviker bara, okej, jag vill inte prata om det. För det är stort och jag har inte riktigt tid till det. Vad har du för tips för oss för att bli mer engagerade och läsa in oss? Hållbarhet, klimat och koldioxid. Ja, men jag förstår att det kan kännas tufft och kanske speciellt när man börjar prata om klimatberäkning. Det låter ju väldigt torrt och svårt, det förstår jag. men däremot tänker jag, ja, men typ ekosystemtjänster, det är ju väldigt mycket lättare att greppa också och lättare att läsa på om. Så det skulle jag säga är en jättebra ingångspunkt. Och ja, men det finns ju några principer också som man kan tänka, även om man inte gör en beräkning så finns det... Använd eldrivet istället för bensindrivet. Har du möjlighet att styra det? Vad man har för fordon i skötsel eller för maskiner. Så det, väljer du eldrivet så har du en jättefördel klimatmässigt. Och sen välj bort material som har höga utsläpp. Och då pratar vi betong. Vi pratar plast, glas och stål. Väldigt höga utsläpp. Men finns alternativen? Ja, men och det är ju utmaningen då såklart. I vissa fall så finns de, tänker jag. Det är ju rätt ofta man kan ersätta med trä om det handlar om någon konstruktion. Så trä, sten, mjöl, till och med asfalt har faktiskt lägre utsläpp än betong, vilket är lite intressant. Men då har det ju andra nackdelar klimat, eller om man kollar på hållbarhet, att det har lite dåliga gifter i sig och så vidare. Så man måste ju se på helhetsbilden, men bara klimatmässigt så har asfalt lägre utsläpp än tillverkning av betong till exempel. Ja, så om du nämner topp tre material som har mycket klimatpåverkan och topp tre som är vad brukar man säga, miljövänliga eller som inte har... Ja, precis. Man kan ju prata om låga utsläpp. Nej, men så de som har väldigt höga utsläpp, det är ju som jag sa, metall och olika typer av stål och så. Betong, jättehöga utsläpp. Där finns det också, det börjar komma mycket varianter på det som är mer klimatsmarta. Så det kan man ju kolla efter där. Dyrare, det är det. Alltid det. Och sen så har vi ju glas och plast. Jag kommer inte ihåg vilken av dem som är värst, men de har jättehöga utsläpp. Sen våra klimathjältar, alltså om man pratar i allmänhet, de som är så här riktiga kolsänkor, då är det ju träd och biokol som är superbra. Men om man då tänker material istället, så stenmjöl och träprodukter, superbra. Ja, yeah. Och de här, för jag antar att ni har en tabell i verktyget som visar siffror på varje material och mängd och så, eller hur? Ja, men precis, det har vi. Yeah. Hur uppdaterar ni den? Är det samma värde hela tiden? Eller hur? Nej, utan där, vi har ju en del standardvärden då som kommer från till exempel Trafikverket eller Boverket eller så, olika stora källor. Och då måste man ju såklart uppdatera då när de gör uppdateringar. Och än så länge gör vi det manuellt, men det hoppas jag också kommer lite mer så att vi sköter det mer automatiskt. Precis. Hur många material har ni? Eller vad? Oh. Ja. Det var en bra fråga. Det är väldigt eller mycket. Ja. Du kan öppna verktyget och kolla om du vill. Finns alltid i samma Excel-fil? Ja, det gör det. Eller allt ska kopplas till externa filer och så? Ja, just nu så ligger allting i samma Excel-fil. Vi får se hur det byggs upp när vi gör mer webbaserat. Men vi har då en Excel per verktyg, så en för CO2-kalkyl. Man kan säga att vi utvecklar också, alltså vi lägger på material allt eftersom vi får nya siffror. Så på så sätt kompletteras det också hela tiden. Men sen är det ju vissa material där det bara inte finns siffror. Så då är det ju tufft. Det finns till exempel ett material som heter Corkin som används som fallskydd på lekplatser. Och där det finns en tillverkare, de har inga siffror. Så det är svårt. När man tillverkar material som man behöver typ redovisa, eller behöver man göra det? Nej, det behöver man ju egentligen inte. Och även för, det finns ju en del certifieringar, typ sunda hus, där man kan lägga upp sina material. Men där redovisar man ju inte nödvändigtvis utsläpp, utan det är mer vilka
Alltså om det är några giftiga ämnen i eller så. Alltså det är faktiskt väldigt, jag har inte riktigt någon koll på hur många poster det är. Jag försökte kolla här lite snabbt. Är det 50 plus? Mer än 50? Mer än 50, jag tror snarare 200-300 någonting. What? Okej. Okay. Ja. Okej, okay, så det är en hel del. Det är mycket, yes. Och det är ju allt från liksom olika markmaterial till olika komposteringar, mineraler som man gödslar med, och det är även en del på ledningar och belysning. Och, så det är väldigt, väldigt mycket. Så den blir större och större och större, va? Exakt, det växer hela tiden. Och nu har jag fått med mig då kollegor från de andra teknikområden som kompletterar där och lägger på mer data hela tiden. Så vi utvecklar ju det konstant. Så bra. Sen jag funderar också på, för jag har sett mina kollegor som är landskapsarkitekter, de för in olika kataloger på olika utrustningar eller du vet. Men jag har inte kollat riktigt i detaljer. Står det något om klimatredovisning, något typ av klimatredovisning? Ja, men för 2 år sedan då, eller ja, 2,5 år sedan när vi började det här, då fanns det ju ingen tillverkare som hade siffror för utsläpp på sina utrustningar. Då pratade jag typ möbler och lekutrustning. Men för, är det tillverkning? Tillverkning menar du? Alltså de som tillverkar utrustningen. Så ja men de stora tillverkarna av möbler. Och, men Västre kom ut, jag tror de var först i Sverige med att komma ut med att redovisa utsläppssiffror för sina, alla sina produkter i sin sådana produktkatalog, de också har priser. Så det ska man verkligen ha cred för. För då fick vi egentligen siffror som vi faktiskt inte riktigt hade. Tidigare hade vi bara kollat på vilka material ingår i den här produkten. Och då kan man få en ungefärlig klimatpåverkan, men inte då inklusive deras produktion och så. Så det var jättebra. Och nu är det ju fler och fler som kommer. Det var en lekplatstillverkare nyligen som har fått fram siffror på sina delar och så. Så jag tror att de märker att vi efterfrågade och att branschen behöver kolla på de här delarna. Varför behöver landskapsarkitekterna riktigt bry sig om detta? Kan de inte bara köra business as usual istället för att, du vet, använda verktyget, det blir mer timmar, det kostar mer pengar, kanske beställaren inte blir riktigt happy om de betalar mer. Vad har du för reflektion? Kan vi inte köra business as usual? Ja, men som jag ser det så är ju det här ett superverktyg för oss för att argumentera för grönska faktiskt. Det är ju någonting vi redan idag måste kämpa för i många fall, att få plats med träd i stadsmiljö där ledningar ska få plats och där det ska få plats med parkeringar. Det känns som att grönska ofta prioriteras på. Så som jag ser det så har det ju varit ett extra argument för att få plats med mer grönska och mer träd, och ett extra argument för att jobba med ekosystemtjänster. För ibland kan ju de här begreppen bli så flummiga, och jag tror beställare och ingenjörer som vi samarbetar med, de är väldigt mycket fokuserade på siffror och de har en kostnadskalkyl att förhålla sig till. Och då är det inte så dumt om vi också har en kalkyl med siffror. Då kan man lite mer sätta hårt mot hårt och visa att ja, men det här trädet som vi placerar här är superviktigt för att vi ska få ihop den här klimatkalkylen. Så det tycker jag faktiskt är ett väldigt starkt argument för att beräkna. Sen har man inte det problemet i ett projekt, ja, men då kan man ju vara nöjd med att man söker finns så mycket grönska som möjligt, maximera det och att man är medveten om vilka material man ska undvika och försöker bara tänka hållbarhet hela tiden ändå. Men jag tror att kalkylen är ett bra sätt att sätta hårt mot. Vad ser du trenden? Kommer det efterfrågas mer i framtiden i uppdrag? Ja, men det tror jag. Alltså, det har vi märkt bara nu. På, ja, men säg 2 då sen vi började räkna att i början så var beställarna rätt så frågande till vad det var för någonting och vad de skulle göra med siffrorna. Medan nu så kommer det faktiskt mer från beställarna att de också letar efter sätt att beräkna sina projekt eller visa att de gör skillnad eller bara överhuvudtaget faktiskt få fram siffror på hur de påverkar klimatet idag. Jag vill gå tillbaka till en av projekten som ni har använt verktyget. Jag vill att du berättar om processen och de olika steg. Ja, men i Sälleberga-projektet till exempel, där var det ju så att vi var i en designfas. Vi hade tagit fram en gestaltning, vi gjorde en grov kostnadsberäkning och vi hade dessutom gjort det lite snabbare än vad vi hade beräknat.
Så då var det ett gyllene tillfälle att lyfta. Är det så att ni önskar en klimatberäkning också? När vi nu ändå gör en kostnadsberäkning. Så då gjorde vi det i det skedet. Och då hade vi ju då som sagt mängderna till kostnadskalkylen och kunde på ett smidigt sätt göra en beräkning av klimatkalkylen där också. Sen märkte vi ju då att visar man bara resultatet, även om vi har delat upp det lite på olika kategorier och visar lite vad som är de delarna som har stora utsläpp eller som har varit bra i projektet. Som till exempel där att vi kunde visa att ja, men 50% grön yta, det har varit superbra liksom för att ha låga utsläpp. Men vi märker ju ändå att siffrorna kan vara svåra att greppa för beställare. Så där har vi nu utvecklat att vi också levererar en resultatsida där man jämför med lite liknande projekt och beskriver lite mer. Kanske jämför med något annat, så hur mycket är det här i flygresor eller ja, invånarnas utsläpp eller så. Så att man får lite mer att hänga upp det på och samla det på ett lite tydligare sätt. Det är viktigt faktiskt för att det här att vi kommunicerar på ett gemensamt språk eller språk som inte bara vi landskapsarkitekter eller ingenjörer som pratar. Alltså mer mot allmänheten också. Ja men precis, och just med klimatberäkningar så märker jag att vi är ju många som är väldigt nya på det. Och som där man kanske ser det första gången och det är väldigt svårt att veta vad den här siffran innebär. Så det har varit väldigt viktigt att hitta något bra sätt att kommunicera det. Hur var reaktionen från beställaren? Var de nöjda eller vad tyckte de? Hur reagerade de när de ser siffrorna? Ja men i det här fallet tyckte jag om det då att det var ju positivt. Men som sagt, de hade också lite svårt att förstå siffrorna. Så det är ju verkligen något vi har jobbat på att utveckla. För det känns som att det mest effektiva är ju om vi också kommer med förbättringsförslag. Så att man får något konkret. Ja, men som i ett projekt där var vi... Det var ett projekt i Malmö där de hade anlagt växtbäddarna med pimpstensjord. Som är deras princip för glättväxtbäddar. Och då såg vi att om vi istället byter ut det här mot kolmarkerambäddar så kan vi minska nettoutsläppet från det här projektet med 30%. Så det var en jätteförändring och sånt uppskattas ju verkligen av beställarna. Man kan visa liksom förbättringsförslag och göra skillnad på det sättet. Så att det inte bara blir en siffra som hänger i luften och man inte gör något vidare med den. Ja, exakt. Så vad är den perfekta scenarios där verktyget gör ett syfte eller fyller en funktion? Vad är den perfekta scenariot? Min förhoppning är att vi ska använda det mer och mer i tidiga skeden. Så att man kanske redan i ett första utkast på gestaltningen gör en klimatberäkning och ser att vi får inte riktigt ihop det. Vi kanske ska ändra gestaltningen lite eller justera de här materialen. För det är också då man verkligen kan påverka mycket och ändra mycket. Sen hoppas jag också att vi faktiskt ska beräkna mer och mer och att vi ska ha som mål att vara klimatneutrala så snart som möjligt. Jag menar, vissa har satt målet 2030, det är ju ett jättebra mål. Och det betyder ju också att de måste beräkna alla våra projekt för att veta att vi är klimatneutrala. Precis, och inte bara prata abstrakt. Exakt. Att det här är grönt, det här är bra för miljö. Okej, vi behöver inte göra något mer. Precis. Och vad händer, låt oss säga att jag är landskapsarkitekt, jag tog fram en gestaltningsförslag och räknat på den. Sen jag ser att det är minus eller negativt. Så tanken är så här att jag ska ändra i min gestaltningsförslag för att det ska bli plus. Ja, och nu gäller det att hålla tungan rätt i mun. För när man pratar utsläpp, då är ju negativt bra. Aha, okej. Så negativa utsläpp är en kolsänka och då är vi på rätt sida. Okej, det är som med covid. Exakt. Negativt är bra, positivt idag. Precis så. Okej, så det är negativt betyder det bra. Mm. Positivt då är det... Mm. Precis. Okej, jag förstår. Så vad händer om jag får positivt? Så jag behöver ändra min gestaltnings... Ja, exakt. Och då kan man ju antingen jobba med att ändra material. Om man har en betongplatta så kanske man kan välja en med bättre siffror. En betong som är klimatkompenserad på något sätt eller som har något bättre innehåll i sig. Eller så kan man ju då välja att faktiskt få in mer grönska, träd, biokol. Eller faktiskt rita om. Behöver vi all den här hårdgjorda ytan? Behöver vi den här betongstödmyren? Kan vi lösa det på något annat sätt? Men tror du att klimatet, att om man tänker på här,
CO2-guiden och klimataspekten, då minskar själva designkreativitet, att man blir begränsad. Till exempel, jag hade ett samtal också om det. Vad är bästa hus? Miljövänlig eller klimatvänlig? Det ska bli en box. Mm. Så om du förstår min fråga, tror du att klimatet kommer begränsa hur vi gestaltar? Hur våra offentliga platser och så kommer se ut, eller nej? Jag tror att det finns två aspekter där. Alltså, dels så är det klart att det begränsar till viss del. Man kanske tycker att det är supersnyggt med massa plats utan betong, om man hade någon idé om att det skulle vara i nivåer eller med stål, eller man älskar kortén. Ja, men det är klart att det begränsar på det sättet att man kanske måste tänka om lite i sina materialval och såklart i sin gestaltning då. Men sen tror jag också att man kanske får hitta nya sätt att gestalta, att faktiskt gestalta med naturen. Man kanske inte kan tänka att ett torg ska vara hårdgjort och öppet, utan det kanske ska vara mer träd på torget. Det kanske stenmjöl kanske måste bli ett mer accepterat material, till exempel. Och att man faktiskt tänker redan i gestaltningsfasen att nu ska vi jobba med trä på de här sittytorna, eller vad det nu kan vara. Så att man får nog bara tänka om lite i sitt gestaltningsarbete. Så vad är ditt svar på om... Kommer landskapsarkitekturen vara fattigare på grund av klimat eller inte? Jag tror att den kommer vara rikare. Jag tror ju att vi kommer ha lättare att argumentera för gröna städer med massa bra grönblå lösningar. Så jag tror att vi kommer liksom på ett bättre sätt kunna liksom kombinera natur och människa. Det är min förhoppning. Och att städerna ska ha mer av de gröna elementen i sig. Jag gillar det du sa nu, för jag också har samma mål i mina uppdrag. Vissa säger, du vet, det är fokus i ekologi. Vi säger fokus är människa, människan i centrum. Jag tänker, varför inte fokuset är en människa och ett träd i centrum? Så det är något som jag brinner för faktiskt. Det är att vara kombinationen. Ja, men precis. Sen ekonomi för vi räknar på. Ja, men det är ju alltid det svåra. Och samtidigt är det inte dyrt med en växtlighet egentligen. I det stora hela. Betong och stål är dyra material. Så jag tror inte vi är helt långt ifrån varandra där. Ibland så går klimat och kostnad samma vägar. Ibland skiljer de sig, men ibland så hänger de ihop. Hur ser du på leverantörer? Har du börjat leverera gröna material eller mer klimat? Absolut. Positiva material. Ja, det händer ju jättemycket där hela tiden. Jag känner att jag har lite svårt att hänga med också. Jag pratade nyligen med Skanska. Det visade sig att de har någon asfalt som är helt noll CO2, säger de. Och så pratade jag med någon leksplatstillverkare. De har återbrukad plast från fisknät i sina leksplatsprodukter. Det känns som det händer jättemycket hela tiden. Så det är ju superkul, och det gäller ju verkligen bara att hänga med i utvecklingen och använda de här materialen som finns och rita in dem i sina projekt. Precis, och från drift och underhåll perspektiv, är de miljövänliga material eller klimatpositiva material, är det lätt att drifta och underhålla? Eller? Alltså när det gäller just träytor, då är ju det en fråga man ofta får från beställare. Det är många som vill undvika trä. Så där är det ju... Det är dels det är mer utsatt för vandalism, eller det är svårare att behandla mot klotter och att man kommer och skär eller bränner eller så. Så det är ju en utmaning med att stål är sånt där som bara står väldigt länge. Och stenmjöl vet jag också att det är vissa driftavdelningar som inte har så, eller de tycker inte det är så kul att jobba med stenmjöl för att det är mycket sandning och det är svårt att hålla det, vinterhålla det och så. Så ja, det finns väl någon viss konflikt där. Men... Kommer, när ni ritar och gestaltar, tänker ni mycket på drift och underhåll? Jag tänker, nu har du klimat som begränsar vissa delar av gestaltning och kreativitet. Sen kommer drift och underhåll. Hur tänker ni när ni planerar? När ni gestaltar? Tänker ni mycket, det här är inte bra, det behöver mycket drift och underhåll, jag skippar den. Kanske gestaltningen kommer inte bli bra. Alltså, så är det ju redan idag, att vi tänker väldigt mycket drift och underhåll. Det är ju ofta de sitter med till och med i projekten från beställarsidan och gärna kommer med input på att
det är för mycket perennplanteringar, det tar för mycket tid att sköta eller det går inte att köra här med gräsklipparen, så det behöver vi justera. Så det är ju absolut en stor faktor redan idag. Så är det. Sen är det lite olika också hur de satsar på driften. Alltså mitt inne i stan, där kanske man har hög nivå på skötseln. Medan ute i ett ytterområde kanske man har lägre nivåer, och då måste man också sänka nivån i projektet. Vad har du för utmaningar nu? För att du tog fram verktyget. Vad ser du för utmaningar? Ja, men det finns kvar utmaningar. Dels är det ju den här webbversionen som vi väldigt gärna vill ha fram, så att fler kan börja använda det. Och sen också att hålla det uppdaterat faktiskt. Att se till att det inte halkar efter. Sen är vi också med och det finns ju ett engagemang i Malmö, LFM30, lokal färdplan Malmö. Så där är vi med också och jobbar för att få fram en gemensam standard i Sverige för hur vi räknar på kolsänkor. Så det är ju ett kul arbete framöver här att sätta de riktlinjerna. Och vad ser du som landskapsarkitekt? Vad är dina utmaningar mer som landskapsarkitekt, alltså personlig? Ja, men det är ju ändå det du pratar om här, att på något sätt skapa vackra miljöer där vi vill vistas, men som har låga klimatutsläpp och kan vara kolsänkor och samtidigt funka för bilar och trafik och ja, alla olika faktorer. Men det är ju egentligen samma problematik vi har idag när vi jobbar i städer. Att det är mycket komplext, det är många olika tekniker och funktioner som ska in liksom. Samtidigt som vi ska skapa en trevlig miljö som är grön och välkomnande. Så nästa steg för verktyget var så här, att ni vill få den till mer webbaserad plattform. Mm, precis. Sen tror jag inte jag nämnde det, men vi håller ju också på att utveckla den här tidigare skedet för planering, CO2-strategi. Så det där vi har haft ett tidigt projekt, och nu håller vi på att utveckla ännu mer här i ett andra projekt tillsammans med Skanska i Helsingborg. Så till H22-mässan i sommar så hoppas jag att vi kommer ha jättespännande saker att visa dig. Vad bra. Det var superintressant och inspirerande att prata om verktyget. Och ja, jag kommer hålla oss gärna uppdaterat, och vi spelar in mer avsnitt om speciellt om H22. Det blir intressant, ja, okay, att se mer stadsplaneringsskala. Precis. Mm. Bra jobbat, Johanna. Tack. Nu är vi mer i min arena, i mer stadsplanering och städer, din relation med staden. Ja. Är du redo för frågorna? Ja då. Ja. Så Johanna, vad gör dig ledsen i din stad? Jag bor ju faktiskt ute på landet. Men om man då ska säga att min stad är Malmö, där jag jobbar och verkar, så tycker jag ju att det är rätt mycket där som är väldigt hårdgjort. Jag bodde som student längs Nobelvägen i Malmö, och det är extremt trafikerad gata. Det är väldigt breda körfält och det är så lite grönska. Så här höga hus på båda sidor och så väldigt hårdgjort. Det tycker jag är sorgligt. Ja, du hör ju, jag brinner ju för de gröna delarna. Vad gör dig stolt över i din stad? Jag tycker verkligen att Malmö har tagit stora kliv från att vara den här industristaden med mycket betong, mycket asfalt liksom, till att bli en väldigt modern stad som har jättemycket intressanta initiativ. Och nu är jag involverad i LFM30 då, lokal färdplan Malmö, och tycker det är superspännande och väldigt inspirerande också. Det är ju inte bara kommuner, utan det är mer liksom, andra konsultbolag, det är mer byggherrar, så det är så många aktörer som är med, och alla verkar brinna väldigt mycket för att nå det här målet om att vi ska ha netto noll i bygg- och anläggningsbranschen till 2030. Och det är så häftigt och väldigt kul att även liksom vinstdrivande organisationer är med och driver det här arbetet. Det är ju mig hopp i alla fall. Vad ska landskapsarkitekterna sluta göra? Sluta jobba med betongstål och glas. Jag känner att jag upprepar mig här. Men nej, men det är bra. Ja, men alltså, är det möjligt så välj andra material faktiskt. Okej, okay. Vad ska de börja göra eller göra mer av? Jag tycker ju att man ska tänka mer naturliga lösningar. För jag tror man kommer väldigt långt på det. Göra plats för grönskan. Och bli bättre på att argumentera för grönska.
i sina projekt. Jag vet, det är liksom inte alltid så lätt, det finns ju väldigt många intressen. Men, ja, men man kan ju använda då klimataspekten som ytterligare ett argument för att verkligen stärka den här retoriken och få plats för grönska istället. Vilken är din favorit public space eller park eller allmän torg? Jag har bott i Lund också i perioder och är väldigt förtjust i botaniska trädgården där. Jag bodde nära den ett tag och det är så blomsterprakt. Det är kul, det är liksom ett sortiment som ska visa upp olika växter, men det är väldigt, väldigt fint. Och där har de också växthus där man kan gå in på vintern. Så i början av corona så gick jag dit liksom på lunchpromenad och bara insöp exotiska växter från olika delar i världen mitt i vintern i Sverige. Det är ju det är som paradis, speciellt till dig som landskapsarkitekt, va? Verkligen, ja. Kan du namn på alla växter och blommor? Och så? Många av dem vi använder kan jag namnet på. Men om man kommer in i ett växthus, då är jag bortkollrad. Men är det också så när du är ute med familjen så att du säger, men det här... Ja, oj. Och så, åh vänta, jag måste fota det här. Åh, vad spännande, de har hittat den här kombinationen av växter. Vad tycker de? Är du jobbig? De är lite trötta på mig. Om du får välja vara något annat än att vara en människa, Johanna i den här kroppen och så, att du väljer vara som helst, objekt, träd, växt, djur, allt, men inte en människa. Ja, men det är en jättesvår fråga, men min senaste fascination är jord. Alltså, det kanske låter märkligt, men växtjord liksom, så här riktigt mustig jord. Ja, men, och det är alltså, ja, det har många aspekter. Alltså, dels är det ju, jag har nyligen flyttat till hus och fått en trädgård och man ser liksom den här jorden, hur viktig den är, vad den innehåller, hur mycket den hjälper växter. Och, ja. Men sen är det också faktiskt i klimatarbetet så är det någonting vi har jobbat med nu senaste halvåret, att få in kolsänkor i jorden. För det händer så otroligt mycket där. En jätteviktig kolsänka faktiskt, våra jordar. Och det är viktigt hur den är liksom uppbyggd, var den finns, allt sånt påverkar. Så det känns som det är liksom en hel värld där nere under marken som vi liksom inte ser så mycket av. Man ser kanske en mask som tittar upp och tänker, oj, bra jobbat, vi gör mina löv till kompost. Liksom. Men, ja, men det är mikroorganismer och det är häftigt. Ja, så det vill vara jord. Ja. Men var någonstans? Ja, men då får det vara i en härlig skog kanske eller någonting. Ja, det var ett intressant svar faktiskt. Hur hittar du balansen mellan du vet, work-life balance mellan ditt arbete, sen hobbies, privata liv och så? Ja, men, har du bra balans? Jag tror att jag har bra balans rent tidsmässigt. Jag är duktig på att gå från jobbet när jag liksom har slitat för dagen så. Men däremot så är det ju klart att man alltid ligger och funderar på lite jobbproblem. Och speciellt kanske om det är någon viktig fråga så där, så är det ju lätt att den dyker upp sent på kvällen när man ligger och ska sova. Liksom. Men det är väldigt viktigt. Jag har många andra hobbies på fritiden. Så, vad gör du? Som jag nämnde, jag är husägare. Så jag, just nu så renoverar jag och målar dörrar och jobbar i trädgården och sådär. Så det är ju väldigt bra distraktion. Så du är bra på att koppla av? Eller stänga datorn? Jag är bra på att stänga datorn, men inte så bra på att koppla av jobbet kanske. Man ska vara helt grejen är, det blir ibland blir det svårt, speciellt om man är mycket engagerad i sitt jobb och passionerad. Så det blir, du vet, de går in i varandra. Ja, men precis, så är det ju såklart. Men du har hittat en bra gräns eller balans? Ja, men balans. Det tycker jag ändå. Absolut. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Vad är dina hobbies? Ja, förutom huset då. Jag dansar mycket lindy hop faktiskt. Så speciellt innan corona så gick jag mycket lindy hop kurser och gick dansade mycket. Jag syr också kläder faktiskt. Jag syr många av mina egna kläder och gillar att läsa. När du syr kläder, tänker du också på natur och så, eller nej, inte riktigt? Ja, men lite grann. Alltså man blir ju väldigt trött på den här fast fashion-industrin. Och det är intressant att se sina egna kläder, för att se mig hur otroligt underprisade våra kläder i affären är. Det är ju helt omöjligt för mig att sy ett plagg som är billigare än H&M. Ja, absolut. För till och med tyget kommer vara dyrare än plagget jag köper. Redan. Ja, om jag går till en affär och köper ett nytt. Så ja.
Yeah. Det är väldigt intressant att se det, hur låga deras priser är. Mm. Vad bra, men intressant samtal, och nu har vi sista två frågor. Och den första kommer vara att du ger mig, lyssnaren, tre medskick. Ja, men den ena, det känns ju som att jag nämnt det några gånger, men tänk på materialen och minimera liksom betongstålplast. Välj träutrustning till en lekplats om du kan, till exempel, istället för stålutrustning. Sen också det här att plantera så mycket träd du bara kan. Bara kötta med träden. Och planera gärna in biokolsbäddar, kolmakadambäddar, och använd då certifierad biokol. Så mer kolsänkor. Och där kan man tänka på, vi kan ju skicka med också, att i ett projekt vi räknade på, då såg vi att vi hade 30% grönyta och ungefär ett träd per 100 kvadratmeter. Och då hade vi en klimatneutral anläggning. Så man kan få in det, 30% grönyta, så är vi antagligen rätt nära att få en klimatneutral anläggning. Sen vill jag också skicka med att bara så här, ett positivt ord, att vi faktiskt gör skillnad. För det var ju där vi började vår frågeställning. Gör vi skillnad? Vad spelar någon roll att vi planterar ett träd? Och jag måste skicka med det att vi gör verkligen skillnad när vi planerar in gröna lösningar. Så det ska man med sig. Att, jag tror faktiskt att det är nästan viktigare det vi kan göra i jobbet än vad vi kan göra privat. Att om vi får in liksom, 5 träd extra i det här projektet, så har vi gjort en insats. Så det tycker jag att vi ska med oss. Ja. Yeah. Sista frågan blir du som ställer den till oss. Vad har du för fråga för oss? Ja, men jag önskar att fler tänkte på, alltså, hur kan man hjälpa till att stoppa klimatförändringarna i sitt yrkesliv? För jag tror att det är många av oss som vill göra rätt och tänker mycket på det privat. Och kanske så här, slutat flyga eller äter vegetariskt, kanske källsorterar allting. Men vad kan du göra i jobbet? Som planerare och landskapsarkitekter har vi ju en jättemakt där i att vi bygger framtidens städer. Så tänk på det nästa projekt du har. Tänk klimat där. Hur kan du förbättra det i ditt projekt? Då tror jag faktiskt vi gör ännu större skillnad. Det är sant. Det är en bra fråga också. Johanna, är det okej om jag lägger in ditt mail i beskrivningen av avsnittet? Ifall någon är intresserad och vill prata mer om det? Om verktyget? Ja. Nice. Så ja, stort tack Johanna. Det var, jag lärde mig mycket faktiskt. Och som sagt, jag är glad att vi är i en och samma team. Och hoppas att vi hörs framöver och vi fortsätter följa resan av verktyget. Ja, men det ser jag fram emot. Tack Johanna. Tack Mustafa. Well, thank you so much for listening to Urbanistica podcast. I hope you really enjoyed this episode. You learned something new and also got inspired by the guest. Don't forget to share the episode on your social media and recommend it to people you think they are really interested in this topic. Thank you so much again for giving your valuable time to Urbanistica podcast. I am Mustafa Sharif. Keep up the good work. Keep loving cities.